Demokrati för mig är att alla får vara med och bestämma. Alla blir hörda. Det är att jag känner att jag har möjlighet att kunna påverka. Att folket bestämmer. Möjligheten att kunna påverka. Ja, det var möjligheten att påverka som stod i fokus när demokrativeckan drog igång i Sundbybergstad. En vecka med mer än 20 olika aktiviteter på programmet, där föreläsningar, frågestunder och politikersamtal blandades med kurser i datorkunskap och mångkulturella kafferep. Allt under årets tema, aktivt medborgarskap. Att vara aktiv handlar ju om att se till att människor får förutsättningar och möjligheter att vara med och påverka och själva styra över sitt liv. Ett tillfälle då medborgarna kunde vara med och aktivt påverka var vid den trygghetsvandring som anordnades i centrala Sundbyberg. Politiker, kommunanställda och polisen fanns på plats för att promenera och diskutera trygghet med medborgarna. Stationen, alltså fritidsgården, vi har en gångkunder under här. Varför är du här idag? Jag är fritidsledare på en fritidsgård här i centrala Sundbyberg och därför ville jag gå med på den här vandringen. Vilka svar är du ute efter att få? Det är väl mycket av det som vi har tagit upp efter vägen här. Vissa områden som jag vet att våra ungdomar framförallt har klagat över. Vart otrygga som olika trappor och tunnlar och sånt där. Och det verkar vi få svar på under den här kvällen. Demokrativeckan gav också tillfälle för de unga att göra sig hörda. På fritidsgårdarna Fritiden i Hallonbergen och stationen i centrala Sundbyberg möttes ungdomar och lokala politiker för att utbyta tankar och funderingar. Vi har snackat om centrumet, vi har snackat om fritiden, för det mesta om oss ungdomar. Okej, hur kan ni hjälpa oss med att få bättre centrum, alltså ser det finare ut? Jag hoppas alltid på att människor blir mer aktiva och mer engagerade, antingen i partier eller i organisationer som jobbar med de frågor som man tycker är viktiga. Men jag hoppas också att det visar sig ikväll för många av de som är här. Att det går att säga det man tycker, det går att bli lyssnad på. Och förhoppningsvis så känner man också att det ger effekt sen. Men demokrativeckan handlar också om att uppmärksamma de frågor som handlar om miljö och vårt samhälle. Till exempel så diskuteras jämställdhet och HBT-frågor på Kulturcentrum i Hallonbergen. Jag tror att det inte är viktigt för Sundbyberg, det är viktigt för alla i första hand. Alla måste börja med HBT-frågor och jämlikhet, men det är en av de viktigaste som vi hade i budget förra året. Och vi kommer att följa det här nästa år också samma sak. 170 av stadens femteklassare deltog på en temadag om barnkonventionen. 10 ungdomar hade som sommarjobb att planera dagen för att sprida kunskap om barnens rättigheter genom olika övningar. Ungefär 150 personer kom också till träffpunkten i Lilla Alby för att höra Martin Kibby och Johan Persson berätta om de 438 dagar de spenderade inlåsta på ett fängelse i Etiopien. Och i Allaktivitetshuset mitt i centrala Sundbyberg hölls ett seminarium om hållbara transporter och miljöpåverkan. Man kan väl säga att demokrati är nästan en förutsättning för bra miljö och bra miljö är en förutsättning för en bra demokrati. Det hänger väldigt starkt ihop, tycker jag. Rätten att rösta är en av förutsättningarna för demokrati. Och det tog Duvboskolan fasta på under demokrativeckan. På elevrådets initiativ hölls en omröstning bland eleverna för att välja en ny maträtt som skulle serveras på skolan. Det är ofta att vi inte gillar vad det blir för mat vissa dagar. Och då är det den här dagen där det blir något som vi gillar väldigt mycket, som vi får rösta fram själva. När rösterna var räknade var det hamburgare och pommes frites som lades till på menyn. Och eleverna fick en första smak av direkt demokrati. Hur var det att rösta? Det var kul faktiskt att få vara med och påverka liksom. Det är inte bara de vuxna som bestämmer utan de lyssnar på oss. Barn måste också få bli hörda.